Skidsäsongen är ungefär som en enmeters putt. För kort för att missa. Men nu är det snart över och en lång vinter knackar på dörren. Jag heter Victoria och är säsongsbosatt i Europas närmaste golfparadis, Belek, Turkiet. Där skiner solen och värmen tillåter spel i Porsche Piqué ett bra tag till. Jag välkomnar dig och ditt gäng för en veckas härlig golf i solen. Kontakta mig för mer information. Jag åker nu. Vi ses!